Tillhör ni de där som har börjat kika efter kantareller? Det gör jag. Men det märkliga med svampar, det är ju att det vi tänker oss som svampar, det är ju bara själva fruktkroppen, en pytteliten del av ett gigantiskt nätverk som brer ut sig i jorden under våra fötter. Världens största organism, det är en svamp, honungsskivlingen, som är minst 2400 år gammal och vars 6 kilometer långa nätverk täcker en yta som motsvarar 1200 fotbollsplaner. Om den och mycket, mycket annat skriver biologen och vetenskapsjournalisten Jesper Nyström i den spännande och välskrivna boken Svamparnas planet. Läs den och jag lovar, ni kommer inte att kunna gå ut i svampskogen och titta på de gula läckerheterna på samma sätt som tidigare. Ju mer forskning som görs på svampar, desto mer har forskarna förstått hur absolut avgörande svampar är för liv överhuvudtaget på vår planet. För några år sedan fann forskare 2,4 miljarder år gamla fossila svampkolonier under havsbotten i Sydafrika. Vad innebär det då? Jo, att svamparna fanns långt innan det började utvecklas växter på land. Och det här fyndet, det gör att evolutionshistorien förmodligen måste skrivas om. Och inte bara den, också kategoriseringen av djur och växter. Linné gillade inte svampar och missade helt att de är en egen livsform, vilket gör att klassificeringssystemet nu faktiskt måste skrivas om. Kanske kommer svampar i fortsättningen att räknas som djur och inte växter. En fiffig organism är det också. Varje år släpper svampar ut omkring 50 miljoner ton sporer i atmosfären. Och det finns forskare som menar att sporerna fungerar som aerosoler och binder fukt till regnmolnen, vilket skulle innebära att svamparna ser till att det regnar så mycket som de behöver för sin överlevnad. Ja, ni hör. Det här är en bok som vänder upp och ner på det mesta som läsaren trodde sig veta om svampar. Och man fylls av en enorm respekt för naturens kraft och fiffighet. En annan bok som på ett liknande sätt öppnar en helt ny värld för läsaren, det är Hushållsbok för Stensböle gård av de två namnkunniga historikerna Märta Norrback och Johanna Ilmakunnas, som båda är verksamma i Finland. Det här är ett riktigt praktverk. En hushållsbok som är en dörr rakt in i livet på en herrgård i östra Nyland i Finland på 1700-talet. Den som skrev boken var herrgårdfrun Barbro Hästesko, född 1698, död 1771, som levde på Stensböle gård, 5 kilometer sydost om Borgå. Vad är då en hushållsbok? Jo, i europeiska arkiv och museisamlingar så finns det mängder av anteckningsböcker från herrgårdar som innehåller recept, råd kring boskapsskötsel, huskurer och mycket, mycket annat som man skrev ner för att föra klokskapen vidare till kommande generationer. De är ett stycke kvinnohistoria som berättar en hel del om den kunskap och flit som forna tiders kvinnor besatt. Barbro Hästesko, hon levde i stormaktskrigens tid och kom från två adliga militärsläkter i södra Finland. Sen hennes far hade stupat i krig så giftes hon bort som 13-åring och följde med sin man, som även han var militär, ut i kriget. Han stupade och hon blev krigsfånge i Ryssland. Så småningom återkom hon, gifte om sig med en annan militär och blev husmor på Stensböle gård. Och hon fick hjälp av sin man att samla sina recept och råd i den här hushållsboken. Och vilken läsning det är! Här finns tips om hur man bekämpar oknytt. Emot trollpack som gör skada på ens mjölk ska borras ett hål i tröskeln i fähuset och sättas där i kvicksilver med en plugg för. Men här finns också recept till vardag och fest och en hel del tillagningsknep. Här lär man sig till exempel koka gädda så att den smakar som hummer. Och så lär man sig hur man syltar och saftar och kokar mjöd. De flesta recepten går faktiskt att laga efter eftersom de är så utförliga. Det spännande med Barbro Hästesko var att hon var medicinskt kunnig och ofta hjälpte människor på gårdarna omkring som led av olika krämpor. Så att i den här boken så finns också en hel del intressanta medicinska kurer.
och en stor avdelning som handlar om färgning av tyg och garn. Och för oss som lever i modern tid så finns åtskilligt att lära av Barbro Hästesko om 1700-talets herrgårdsliv naturligtvis, men också av hennes kulinariska och textila kunskaper. Ja, tyckte du om det här så tryck gärna på gilla-knappen. Och vill du ha en avisering nästa gång jag lägger ut material så prenumerera gärna.